Bristen på insekter och bra födosöksplatser i dagens jordbrukslandskap gör det svårt för fåglarna att mata sina ungar. Den ekologiska odlingen spelar här en avgörande roll. Men för att rädda alla fåglar behövs mer än så. Har du tänkt på vad du kan göra för att ge fåglarna bättre förutsättningar att överleva på egen hand? En som ofta tänker på det är Janne. På Stora Bjällasa gård odlar mina grannar Ulf och Lena ekologiskt. Det här är mina hemtrakter och så länge jag kan minnas har jag älskat fåglarna och naturen. Tyvärr har jag också sett hur jordbrukslandskapet har förändrats. Jakten på billig mat och böndernas drivkraft att effektivisera har gjort gårdarna större och mer specialiserade. Våtmarker har dikats ut och bäckar har grävts ner. Vackra betesmarker i skogsbygden har ersatts av stora djurfabriker här ute på slätten. Konsekvensen är att den biologiska mångfalden minskar. Och när insekterna blir färre så blir det också mindre mat till fåglarna. Men som tur är så finns det saker att göra åt det här. Ekologisk odling bygger på 2 enkla regler. Man får inte använda konstgödsel och inga gifter. I praktiken blir skillnaden när man odlar ekologiskt mer ogräs eftersom vi inte sprutar mot ogräsen. Då blir det alltså mer insekter som trivs på ogräsen och mer mat till fåglarna att mata sina ungar med. När vi inte gödslar med konstgödsel så blir det generellt sett också en glesare gröda och det är jätteviktigt att det blir mer plats här nere i grödan för fåglarna att springa runt och söka mat på. Kärleken till naturen och fåglarna fick mig att starta Sveriges första och hittills enda företag som bara säljer ekologiskt odlad fågelmat. Och här har vi massor av produkter och de är ju självklart jättegoda för fåglarna att äta. Men framförallt är det ju för att vi stödjer den ekologiska odlingen som det här är bra. En av alla våra populära produkter det är de här solroskärnorna som är helt skalfria. Och för varje såld kilo fågelmat så skänker vi en summa pengar till BirdLife Sverige. Dessutom avsätter jag pengar för att göra sådana här åtgärder i landskapet som den ekologiska odlingen inte själv riktigt kan göra. Och det kan vara att anlägga ängsmarker eller att gräva nya våtmarker. Och här ser vi då ett typexempel på en sån jättefin damm som inte fanns för några år sedan men som nu bara sjuder av liv. Och min vision är att över hela landskapet här återskapa ett helt nätverk av sådana här småbiotoper. I din egen trädgård kan du förändra landskapsbilden i den lilla skalan, till exempel genom att anlägga en liten äng eller ha en liten odling, ha några bärbuskar. Med en större trädgård så kan man anlägga större blommande ytor som den här, fulla med insekter för fåglarna. Vill du ha fler tips på hur du kan ge fåglarna bättre förutsättningar att överleva på egen hand? Titta in på slottergubben.se.